Okej, okay. Ingen som hört den i rörelyden igår natt, nej. Jag hör alien, jag hör bananmonstret. Jag har inte röst att snacka med han. Rumpenisse. Modellskärm igen. Tack militanten. Dept. Och så är det en fäl haj där. Gode gud. Vi må kanske pröva att ta igen Stevie. Damage can be repaired. Jag vet inte helt. I tell my divers the same thing. My flares. The ocean is a dark place. You never know when you will need a bit of light. Men jag har inte mer flares. Kan jag plocka dem upp igen? Jag tror inte det. Okej, Steve, la oss gå in i den mörka plassen. Men nästan inte något att hälsa för du har en eller annan. Åja, den är kanske död. Betyder det att jag är på kanten till att bli spist? Okej, vi far tillbaka. Fuck it. Jag trenger inte vara på något ej. Okej, det är dör här. En eller annan plats. Härlighet. Jag blir rätt. Oops. Hej. Mulle har varit skrämt igen. Ja, hej. Kan vi dräpa flaggmusen? No! Jag följer mig så slam. Det var en fyr där. Dratt här borta. Varför är han? Han var inte där. Och så plötsligt var han där och så råkade jag inte springa eller någonting. Ja, hej. Åh, fan, det är massa gunk. Restless memories. Säkert vin, tror du inte det? Det stod någon där. Har inte lust att skruva ljus eller sånt. Okej, hej. Ja, okej, ja. Fytti. Jag skulle bara läsa vad det som stod. Jag fick inte läsa. Det var slemt. Åh gud, hvorfor åpner jeg skap og sånn? Det er jo der monster lever. Ok. Jeg har bare meg selv å skylle på. Har jeg ikke det? Jeg føler vi bare går i ring. Er du god? Fuck deg, unge. Vi går en annen vei.
Oj da! Det er slemt å fly da! Bluedud, 100 kroner. Tusen hjertelig takk, Bluedud! Bare for å belønne deg, Bluedud, så skal vi... Så skal vi gå inn i biblioteket. Det kommer til å bli koselig, tenkte jeg å si. Ok. Oi! Herregud! Når jeg endelig klarer det. Den bare hopper opp igjen. Og så innimellom, så setter det der det skal. Og så når jeg legger ned den da, og den dunker litt bort til bordet, så liksom fyk toppen er sånn pjong. Noe som er veldig morsomt da. Men nå begynner den å bare bli plagsom, for nå vil den som oftest ikke sette der den skal. Men så er jeg litt sta, jeg har ikke bare lyst til å... Den setter fast. Hvis jeg dunker bort den... Ok, jeg var ikke borte en gang. Jeg er litt sta, jeg har ikke lyst til å kaste den før den er tom for blekk. Ok, det skremte meg så galt at øynene mine renner faktisk. Uff.